välkomna till en liten helgvlogg. Long time no see. Idag så är det lördag. Jag ska iväg till Falkenberg och repa till krogshowen som jag och ett fantastiskt gäng ska ha på Ullared. Alltså, Ullared. Det här är alltså en grej vi kommer göra januari till mars. Och tanken var ju egentligen att vi skulle gjort det här året i januari till mars. Och det var ju mycket därför jag flyttade till Varberg. För att kunna repa och inte ha så långt till rep i Falkenberg och sådär. För vi repar ganska mycket. Och sen så är det ju mycket närmare till Falkenberg då. Nej, Ullared. Så ställdes det in, eller sköts fram. Och jag trodde verkligen att det inte skulle bli något av det. Men det blev det. Och jag är så orutinerad. Jag märker det att göra en sån här show. Det är liksom manus. Det är inte bara sjunga och liksom det jag är bra på. Utan manus och dans. Och att hålla koll på sina tider. Att hålla koll på sina klädbyten. Det är mycket glitter. Men det är skitkul verkligen. Så idag ska vi åka till replokalen. Vi har haft två manusrep innan. Och idag ska vi ha dansrep. Jag tänkte att jag ska ta med er så att ni får lära känna gänget lite. Så att ni kanske blir lite sugna på att gå på den här grejen i vinter. Jag kan länka biljettsidan och allting. Hör ni det? I beskrivningen. Nu ska jag göra ordning mig och så åker vi iväg. Kul! How are you? I'm fine, how are you? I'm fine, thank you. Thank you. Är det Gustav? Ja! Kul! Kul, it's hey! Det här är jätteroligt att vara med. Då var det en till. Nu är det slut på tv. Hej hörni och välkomna ska ju ni säga. Ja, men kul. Vi har ju lite grejer framför oss här nu som ska bli skitroligt tycker jag. Och jag tänker att vi pedagogiskt tar det från början och jobbar oss igenom. Ja, en vi börjar lugnt och fint. Just det. Så ta med stafflit och måla av min vän sidan emot varandra. Och så. Nu kanske det kommer liksom ett litet halvt steg bakom liksom. Det är verkligen bara halvt. För då tänker jag börja vi med liksom som en så här en Jag ska visa också vart vi är, för den här studion är helt fantastisk. Det är Claessons studio i Falkenberg. Jag ska ge en bättre vy uppifrån, men här är liksom studiorum. Som kommer ut här så finns det liksom, man kan rigga upp för vad som helst. Man kan köra fullband här inne om man vill. Jag ska gå upp på övervåningen. Om man skulle vilja spela in flera dagar så kan man ha ett rum för att sova i om man vill. And here's the kitchen. Väldigt ljust och fräscht. Och så ser man ner liksom till lokalen där man spelar in. Så det är riktigt nice. Vi börjar ta med räkningen först. 4, 5, 6. Armen går över. Sätt på 7. Knä. Vänster knä fram. Vi går ut på stan, i Falkenberg!
Alltså, låt er inte luras av det här. Jag hoppas att ni fortfarande vill köpa biljetter. För vi kommer sätta det här till januari. We promise. We promise. Vi hjälper att klappa tack. Dag nummer 2. Jag hade jättesvårt att sova i går kväll. Jag somnade typ 12:30 för att huvudet snurrar med massa koreografi och energi och glädje. Och det är lugnt, Gustav. Då ska vi sätta allting. Nej, jag vet inte. Vi ska fortsätta med några koreografier och repetera det vi gjorde igår. Vi ska se vad de andra tyckte. Hur de andra tyckte att det gick. Nej, men det här, nu sätter vi detta. Ja. Men kaffe på det först, ja. Sen är jag. Lydia, hur känns det för dig? Så här efter första repet. Tycker att det känns roligt. Roligt? Sätter du allt? Nej, vad är din största oro? Min största oro är nog, och det är nog som vi har pratat om, att det är tufft att sjunga snyggt samtidigt. Sjunga bra samtidigt som man dansar. Har du gjort någon sån här grej innan? Så det är första liksom? En revy gjorde jag. Ja, jag gick på musikalskola. Så då gjorde jag det. Men inte så mycket dans. Detaljerat. Jag kom undan lite. Lydia sa också till mig igår, hon bara, i Move så kan ju du ta den där wailningen. Så jag ska väl ta på mig någon roll här nu, att jag är den med power. Men jag vet inte om jag kommer klara det. Det tar du. Det tar jag, absolut. Oj, hur stretchas det? Bra grabbar! Kaffe? Åh, tack. Grymt. Igår så frågade Jens inte mig om jag ville ha kaffe. För han trodde inte att jag ville ha kaffe. Han vände sig till alla andra och frågade, vill du ha kaffe? Vill du ha kaffe? Inte till mig. Men i mitt försvar har du sagt nej 2 gånger till kaffe. Har jag det? Ja, första gången du var här och förra gången du var här. Vi repade barnen så sa du nej, tack. Då, men jag försökte vara duktig, men nu jag måste ha kaffe. Till mitt försvar. Men du, det var till och med 3 gånger har du sagt nej. Nej, är det så? Och då tänker jag att du dricker inte kaffe. Ja, jag kan förstå det ändå. Ja. Men idag kommer jag dricka kannor med kaffe. Har du några moves? Jackson moves. Nej. Jag har Molly moves. Ja, du har Molly moves. Ja, men teach me. Let me see your Jackson moves. Nej, men alltså någon som vi har. Kors. Ja, kan du se. Liksom. Ja. Och det kan man kan också göra det rak. Det är väl fum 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 ha. Fum fum fum. Bam bam ha. Det är lite. Ja, ja, visst. Kan mer alltså om jag hoppar liksom i. Alltså ner i. Precis. Ja, men jag får öva på det. Yes, så då har man bak nästa steg. Ja, då bak. Och så lite bak och så man kommer. Yes, ja, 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 ja. Jag tror jag säkert kan det. Ja. Bättre än publiken. Ja, det har du. Why me? Du bara, det här står inte i mitt kontrakt. Nej, så yes, nu höjer vi gaset. Okej. Time for lunch. Pizza idag igen eller? Ja, det är oftast med massa. Ja, det ingår eller i Lydias gage? Jag har ju varit med några gånger så att jag får ju lite fördelar. Ja. Och Niklas är avundsjuk. Nej, absolut inte. Jag skulle aldrig vilja ha det så. Nej. Okej, okay, jag hade tänkt erbjuda mig. Men jag gör det gärna för mig själv. Ja. When I wake up.
kör vi. Ja. Nu kör vi. Yes. Det är mest koreografi på Uptown Funk och Uptown Funk you up. Uptown Funk you up. Shake it, shake it. Det var skönt. Tack tonight. Och nu. Tjusa, så vill ni se en stjärna.